6%. Så lät det där. Ringde klockan 6% har jag här bredvid mig, Anders Hägerstrand. 6% upp eller ner? Stockholm öppnar, OMXS30, storbolagsindex öppnar drygt 6% ner. Ska vi se vilka som faller mest här om vi får fram det. Det är Skanska, drar ner 9% och Volvo 8%. Så de faller mer än, ja, nu ligger SHB, Handelsbanken där konkurrerar också. Det är Skanska, Volvo och Handelsbanken som faller mest. Varför faller, man tittar ju lite extra på på bankerna. Och varför faller Handelsbanken kraftigast av dem? För att de har klart störst Storbritannien-exponering. Dels har ju bankerna tagit mest stryk globalt. Så till på köpet så är Handelsbanken den svenska bank som har störst verksamhet i Storbritannien. Så för dem är ju det här ödesdigert. Handelsbanken är 9% nu och Skanska är 10% och Volvo är 9% också. Så ingen rolig morgon för industrivärlden. Vi kan gå ner till Avanzas handelsgolv återigen, där vår reporter Matilda Nyberg är på plats med sparanalytiker Johanna Kull. Vad är reaktionerna där nu efter att börsen öppnat i Stockholm? Ja, Anna, -6,3% alltså får vi höra här bakom oss. Och det rings och smattras på tangenter här i bakgrunden. Johanna, vad säger du? -6,3%? I linje med förväntan då, om vi kollar det på förhanden. Så det är lite vad vi har förväntat oss. Ett stort tapp direkt på morgonen. Om man tittar på storbankerna, de förväntades få en rejäl smäll av Brexit. Hur ser det ut för dem? Jo, men senast ni hörde här nu så var Handelsbanken, den svenska bank som har mest verksamhet i Storbritannien och påverkas mest av det här. De var ner drygt 8% för några sekunder sedan. Det svänger ju fort här. Men, så att det var ju också att de kommer nog få sjunka lite mer än många andra bolag idag.